Hej och välkommen! Idag ska vi prata om andra grads ekvationer och hur man löser dessa med hjälp av nollproduktsmetod eller kvadratkompletteringsmetod. En andra grads ekvation på allmänt form kan skrivas som ax upphöjt till 2 plus bx plus c lika med 0, där a, b och c är konstanter och att a kan inte vara lika med 0. Den kallas andra grad eftersom den högsta talet som förekommer i exponenten, det är 2. Och varför a kan inte vara 0? Det är därför att om vi sätter a lika med 0, då har vi inte längre något x upphöjt till 2 talet kvar. Och för att det ska vara en andra grad så måste det finnas en x upphöjt till 2 talet kvar i ekvationen. Så det är därför a kan inte vara 0 om den ska vara en andra grads ekvation. Ett exempel på en enkel andra grads ekvation är x upphöjt till 2 lika med 625. Och den kan man lösa helt enkelt genom att ta kvadratrot på båda sidor. Drar man kvadratrot på x upphöjt till 2 så får man svaret x. Och drar man kvadratrot på 625 så blir svaret plus eller minus 25. Så vi testar om de här två lösningarna stämmer. Alltså x lika med 25 eller x lika med minus 25. Så om vi ersätter x lika med 25 här och räknar om kvadraten, alltså 25 i kvadrat, då blir svaret 625, vilket innebär att lösningen x lika med 25 stämmer. Sen testar vi med x lika med minus 25 och sätter vi in där. Så minus 25 upphöjt till 2 är lika med 625. Och den också stämmer. Så då har den ekvationen fått lösningar. X1 är lika med 25 och x2 är lika med minus 25. Det finns en till metod som man använder för att lösa andra grads ekvationer och den kallas för nollproduktsmetod. Så här har vi ett exempel där vi ska lösa ekvationen x plus 5 inom parentesen gånger x minus 1 parentes lika med 0. Vi ser att den har två faktorer. Den första är x plus 5 och den andra är x minus 1. Och hela produkten är lika med 0. Innebär att antingen den ena faktorn eller den andra faktorn måste vara lika med 0. Alltså ska det vara x plus 5 lika med 0 eller x minus 1 lika med 0. Sätter vi x plus 5 lika med 0 så får vi lösningen x lika med minus 5. Och sätter vi x minus 1 lika med 0 så får vi lösning x lika med 1. Så vi testar om dessa lösningarna stämmer. Så det som vi ska göra är att vi ska sätta tillbaks x lika med minus 5 och x lika med 1 i den ursprungliga ekvationen. Så om vi sätter x lika med minus 5 här, då får vi minus 5 plus 5 parentes gånger minus 5 minus 1 lika med 0. Minus 5 plus 5 det är 0. Minus 5 minus 1 det är minus 6. Men 0 gånger minus 6 är ju 0. Så då får vi 0 både på vänsterled och på högerled. Alltså vänsterled är lika med högerled. Och det är en indikation att lösningen stämmer. Sen så gör vi samma sak med x lika med 1. Så vi sätter in x lika med 1 här. Så får vi 1 plus 5
inom parentesen gånger 1 minus 1 lika med 0. 1 plus 5 är ju 6. Men 1 minus 1 är 0. Så 6 gånger 0, det är 0. Så vi får 0 på vänster led, 0 på höger led, vilket innebär att den här lösningen också stämmer. Så vi säger alltså att ekvationen x plus 5 gånger x minus 1 lika med 0 har två lösningar. Och de här x är lika med minus 5 och x är lika med 1. Sen så finns det en till metod för att lösa andra grads ekvationer och den kallas för kvadrats kompletteringsmetod. Här har vi ett exempel där vi ska lösa ekvationen x i kvadrat plus 6x lika med 16. Vi kan skriva om den här vänsterled som x i kvadrat plus 2 gånger 3 gånger x. Alltså 6 kan uppdelas i faktorer 2 och 3. Och om vi jämför den med första kvadreringsregeln, det vill säga a plus b upphöjt till 2 lika med a i kvadrat plus 2ab plus b i kvadrat, så ser vi att den kan skrivas som x plus 3 inom parentesen upphöjt till 2 om vi bara lägger till 3 upphöjt till 2 på båda sidor. Så vi har alltså ekvation x i kvadrat plus 6x lika med 16 och vi lägger till 3 i kvadrat på båda sidor. Så den blir x i kvadrat plus 6x plus 3 i kvadrat lika med 16 plus 3 i kvadrat. Och den här vänstra sidan, den kan vi skriva som x i kvadrat. Alltså den kan vi skriva som x plus 3 inom parentesen upphöjt till 2. Så vi skriver x plus 3 det hela i kvadrat lika med 25. Eftersom 3 upphöjt till 2 blir 9 och 16 plus 9 är 25. Och sen så kan vi lösa den genom att ta kvadratrot på båda sidor. Så drar vi kvadratrot på vänster led så får vi bara x plus 3. Och kvadratrot på höger led, alltså kvadratrot på 25, det är plus eller minus 5. Så då har vi fått lösningen antingen att det är x plus 3 lika med 5 eller x plus 3 lika med minus 5. Man ska alltså ta en gång plus och en gång minus. Löser vi ut x plus 3 lika med 5 så får vi den första lösningen som är x lika med 2. Vi kallar den x1 är lika med 2. 1 för att indikera att det är första lösningen. Och löser vi ut x plus 3 lika med minus 5 så får vi den andra lösningen som är x2 lika med minus 8. Så då har vi löst den här ekvationen x upphöjt till 2 plus 6x lika med 16 med hjälp av kvadrats kompletteringsmetod. Den kallas för kvadrats kompletteringsmetod eftersom vi har kompletterat den med en kvadrat. Vi tar en till exempel här. Och nu ska vi lösa ekvationen x i kvadrat plus 4x minus 12 lika med 0. Så den kan vi skriva som x i kvadrat plus 4x lika med 12 genom att flytta minus 12 till höger sida.
Och 4 kan ju delas upp i faktorer 2 och 2. Så kan vi skriva den som x i kvadrat plus 2 gånger 2 gånger x lika med 12. Och lägg märke till att vänsterled kan skrivas som x plus 2 inom parentesen upphöjt till 2 om vi kan komplettera båda sidor med en kvadrat som är 2 upphöjt till 2. Så vi lägger till 2 upphöjt till 2 på båda sidor. Så den här ekvationen blir x i kvadrat plus 2 gånger 2 gånger x plus 2 i kvadrat lika med 12 plus 2 i kvadrat. Alltså vi lägger till 2 i kvadrat på båda sidor av ekvationen. Och med hjälp av konjugatregeln kan vi skriva vänsterled som x plus 2 det hela upphöjt till 2 lika med 16. Eftersom 2 upphöjt till 2 det är 4 och 12 plus 4 blir 16. Och sen så kan vi lösa den här ekvationen genom att dra kvadratrot på båda sidor. Drar vi kvadratrot på vänster led så får vi bara x plus 2. Drar vi kvadratrot på höger led så får vi svaret plus eller minus 4. Och som jag nämnt tidigare så ska vi skriva lösningen en gång med plus och en gång med minus. Så den första lösningen ska skriva x plus 2 är lika med 4. Och den andra lösningen ska bli x plus 2 lika med minus 4. Löser vi ut x plus 2 lika med 4 så får vi första lösningen, alltså x1 lika med 2. Och löser vi ut x plus 2 lika med minus 4 så får vi den andra lösningen som är x2 lika med minus 6. Och då har vi löst den här ekvationen x i kvadrat plus 4x lika med 12 med hjälp av kvadrats kompletteringsmetod. Det finns en till metod som används för att lösa ut andra grads ekvationer och den kallas för Peek-to-formulan och den ska vi diskutera i nästa avsnitt. Så det var allt den här gången. Tack för uppmärksamheten. Hej då!